det ska handla om läraryrket som många kanske tycker inte riktigt är tillräckligt uppskattat. Nej, det skulle ju kunna behövas en hel del mer uppskattning kring just lärarnas yrke för att eleverna ska känna sig mer motiverade och framförallt lärarna ska finna glädje i att gå till jobbet. Mm. Någon som nu vill ändra på statusen på läraryrket är studenten Beata Kull. Hon tillsammans med Denise Rudberg är involverad i projektet Kunskapens väg som man då hoppas ska höja statusen på läraryrket. Välkomna bägge två. Ja, god morgon och välkomna. Beata, du måste berätta vad det är här för projekt du har kommit på. Det heter Kunskapens väg och huvudsyftet är att förbättra synen på lärarna i Sverige, ja, som ni sa. Idag är det färre som blir lärare och antagningspoängen för att bli lärare sänkt, samtidigt som media har en tendens att fokusera på yrkets negativa sidor. Är det så? Tycker du att vi bara tar upp det negativa? Jo, men jag tycker, för om man söker på lärare till exempel på Google, då kommer det upp mycket artiklar på, ja, men som visar på att man, ja, men kollar på lärarnas negativa sidor. Och ett klart exempel tycker jag, för jag var i USA i somras. Och då kände jag den här skillnaden på hur man såg på lärarna. På hur eleverna, samhället och föräldrarna såg på lärarna. Till exempel, och det här är också även på Google ett klart exempel. Om man söker på teacher så kommer det upp personer som undervisar som ser glada, härliga, inspirerande, intellektuella ut. Men om vi söker på lärare, en svensk sökning, då kommer det upp en förvängd bild av en lärare. Där de... Men handlar det bara om Google-sökningar och medias bild eller handlar det också om elevers bild och alltså, allmänheten där ute som faktiskt... har hand om lärare varenda dag som går till skolan och har lärare som försöker ge dem undervisning? Jo, men det är där det är där egentligen jag vill ändra. Men alltså, det är bara ett klart exempel. Alltså, man ser ju det här väldigt tydligt till exempel på internet, för det speglar ju av sig på samhället. Så det är ju, jo, men det är verkligen i skolan och socialt som jag vill framförallt ändra på statusen. Så nu har du tagit fram ett mobilskal? Ja, ett mobilskal. Men själva huvudsaken det är då att jag vill skapa som en gala till lärarna. Likadant som det finns fotbollsgalor och filmgalor vill jag starta en lärargala. För att, då, att man ska börja fokusera och uppmärksamma lärarnas positiva sidor. Och då på den här galan så kommer återkomma då efter varje läsår. Så kommer ett pris delas ut till en lärare som utmärkt sig extra mycket under året. För att då, det ska bli liksom ett prestigefyllt pris som man vill uppnå som lärare. Så att man börjar, jag får förebilder och jag uppmärksammar allt positivt. Denise, ja. Vad tycker du? Hur pass dålig är statusen för läraryrket idag? Ja, men jag tror att den är rätt dålig. Jag tror att det där är liksom, jag vet inte var det här har landat, vad det har grundat sig egentligen i Sverige på det sättet. Men... jag tror att det du gör just med galan att lyfta fram, för att det handlar lite grann om eldsjälar. Läraryrket måste faktiskt förknippas med det också. Och jag tror också att man ska vara krass. Alla kan faktiskt inte bli lärare. Och alla kanske inte ska bli lärare. Det krävs en enorm passion och ett stort engagemang. Och det måste man också tänka på när man själv söker. Och det ska ju inte avskräcka. Det ska ju snarare vara någonting som man ser som en status i det hela, tycker jag. Men du har ju själv jobbat som lärare. Jag har jobbat som lärare. År. Varför slutade du då? Därför att jag blev författare på heltid och hade inte tid. Faktiskt, jag fick välja det ena eller andra. Jag kunde inte riktigt stå på två ben. Och det handlar lite också om det idag. Läraryrket har ju blivit ganska administrativt betungande. Så att det går oftast inte att kombinera läraryrket som man faktiskt tidigare kunde göra mycket mer. Och då fick man också in en större integrering av resterande samhället i läraryrket. För det var många som jobbade halvtid med att vara lärare och kanske halvtid med någonting annat som hade ena foten kvar i verkligheten lite grann. Men det är toppen med alla saker man kan göra för att hjälpa till att få utvecklingen dit som du vill. Annars så är det säkert många som tänker att om lönen får ett rejält lyft så kommer också statusen att höjas kring lärarnas yrke. Hur ser du på det, Beata? Jo, men det är självklart att det är sant. Men också idag, då fokuserar man ju också mycket på om vi ska ändra betygssystemet, om vi ska införa läskanon, om vi ska införa blocklektioner. Och då lägger man mycket fokus på det. Och nu tycker jag att vi måste lägga ännu mer fokus på lärarna. Och glädjen med yrket, för det är ju ett fantastiskt yrke. Jag har alltid sagt i varenda intervju att vad skulle du göra om du inte var författare? Ja, definitivt lärare. Mm. För det är ett av de absolut roligaste yrken du kan tänka dig. Men det är ganska tufft i skolan också idag. Det har förändrats, sägs det, under de senaste åren med ordning och så vidare, med skol och som du säger, administrativt arbete. Vad tror du skulle krävas, förutom lön då, som Jenny pratar om? Vad finns det annat som kan göras för att lyfta läraryrket och ändå inspirera dessa människor som faktiskt är
anledningen till att vi egentligen alla sitter här idag och har gett oss den utbildningen och vår kunskap. Det handlar om en attitydförändring, absolut. Men bara från elevernas sida måste jag säga. För man säger det här att ja, men dagens generation är så förtappad och vi lyssnar inte på de äldre. Och det har man ju sagt sedan Julius Caesars tid, det gamla citatet. Det är inte bara barnen och elevernas fel, utan det handlar också om en inställning när man går in i läraryrket. Så att det handlar om en attitydsförändring från båda håll, tror jag. Mm. Så mycket det. Och sen så självklart så måste vi få bukt med hela den här administrativa belastningen som faktiskt inte fungerar i läraryrket idag. Men tror du att den kommer komma från alla håll, den attitydsförändringen? Eller kommer det börja med eleverna? Alltså jag hoppas ju det, men jag tror det kommer komma från både eleverna och några föräldrar, så får man ta det så det kommer. Vad är det de gör så rätt i USA då? Det du upplevde där. Alltså jag tycker så tydligt att kunskap är makt. Alltså det visas verkligen att man verkligen ser upp till lärarna och vill lyssna. Så det är väl det främsta, tycker jag. Och jag har en annan teori här också. Det handlar om retorik. Att införa liksom tydlig retorik i läraryrket i Sverige. Vi måste kunna föreläsa på ett annat sätt. Och vi kräver det idag, för vi får också det i den mediala bilden idag. Generellt, oavsett vilket yrke du har, så måste du kunna stå upp och tala väldigt bra. Och att vara en bra pedagog och en bra föreläsare är inte alltid samma sak. Nej. Men det måste ju bli någon cirkel där, för om eleverna kanske är stökiga och inte lyssnar, hur kul är det då att stå och försöka vara karismatisk och prata? Som många lärare vittnar om, en verklighetsbild också i skolan givetvis. Mm. Svårt då, när man hamnar i den onda cirkeln. Jo, men det är just den jag vill försöka förändra. Ja. Så att man som elev verkligen respekterar och ser upp till lärarna. Nu har ni dragit igång det här projektet Kunskapens väg. Mm. Vad har ni fått för reaktioner hittills? Alltså jag tycker att det är jättebra reaktioner. Alltså jag tycker att jättemånga många lärare går fram till mig och bara oj vilket kul projekt och vad jag blir rörd. Och sen så är det många av mina kamrater, för jag trodde verkligen så här shit, de kommer typ tycka att det här är lite konstigt, men det var många som bara wow vilket bra projekt, det här bör man verkligen fokusera på i Sverige. Och alla som du har kontaktat också, som alla har ju varit så här, jag är med, det är liksom alla sträcker upp handen och säger ja. Jo, men det är kul, för jag är många kändisar som då har definierat en bra, eller vad de tycker är en bra lärare. För att då fokusera på de positiva sidorna. Carolina Klyft, Camilla Läckberg och Denise Sydow, Eva Svartgrimalli. Ja, men många olika. Mm. Alla har vi i bilden. Vi kommer ihåg våra lärare som vi gillade. Mm. Ja, det är det. De glömmer man inte. Vi älskade dem. De var ju så viktiga för oss. Vi hade de älskar vi fortfarande. Stort tack och lycka till med projektet. Tack så mycket. Ja. Tack.